Hallå internet! Det här är faktiskt tredje tagningen. För jag brukar inte vara så tagen som jag är nu. Jag brukar inte ha så svårt att formulera mig. Men det här känns viktigt. För som du vet, jag är ju teknikoptimist. Jag älskar utveckling. Jag hävdar med en fas att it's an amazing time to be alive och, och, och så vidare. Men ibland får jag se saker som skakar om mig lite grann också. Och så var det igår natt, precis innan jag gick och la mig så snubblade jag in på en Twitter-tråd från Brett Adcock som är, eh, han är en av personerna som driver företaget Figure. Som i två års tid, ett år i det öppna, har utvecklat en robot, en humanoid som man kallar för Figure One. Och en humanoid är alltså en robot som har en mänsklig skepnad kan man säga. I detta fallet så är den 1,67 lång, den kan röra sig med ungefär halva hastigheten av en människa. Den väger 60 kilo, kan lyfta 20 kilo, den har en batteritid på 6 timmar tror jag. Och den är helt autonom, alltså den, den kan lära sig saker och sen kan den göra de sakerna. Vi har tidigare sett Figure One jobba på ett lager och lyfta, backar. Vi har sett Figure One efter en träningstid på 10 timmar kunna koka kaffe med hjälp av det här neurala nätverket som driver den i bakgrunden. Ähm. För två veckor sedan så lanserade man ett samarbete med OpenAI och eh, jobbade intensivt i 13 dagar enligt Bretton på att bygga ihop OpenAIs förmåga att tolka bilder ifrån kamerorna och omsätta det då till, till aktiviteter och till interaktioner med både omgivningen och med människor. Och det vi har fått se nu i den här videon som ni måste gå och titta på det är hur där står en människa och interagerar med Figure One och till exempel ber om och, eh, så här, finns det någonting, ge mig det här äpplet så jag kan äta det. Eller medan du förklarar varför du gav mig äpplet, eh, medan du utvecklar vad, vad som fick dig att fatta det beslutet så sortera de här soporna. Eller ta det här som står på bänken, var tror du det ska ta vägen någonstans? ska ja, det ska ju in i diskstället tycker då roboten så den gör det Och, så här. och det här är i, fullständigt fantastiskt, både i fråga om utvecklingstiden men, men också rent så här konkret i implementeringen, vad den kan åstadkomma. Och då är det så om du har följt mig de senaste åren och råkat se en presentation av mig så har du förmodligen sett när jag interagerade med en väldigt, väldigt tidig modell av ChatGPT. Det här var långt innan lanseringen 30 november 2022, det är säkert 3-4 år sedan nu där jag hade en interaktion där jag försökte ta reda på eh, gränserna för den här roboten. Eller den här AI-modellen då. Och vid ett tillfälle så frågade den till exempel så att om jag försöker dra ut sladden för dig här nu då, kommer du ringa polisen? Och då svarar modellen att nej, jag tror inte att du skulle överleva det försöket. <laughs> och jag frågar, är det här ett hot? Och då säger den, no it's just a statement of my core values. Det var en sån här riktigt ruggig konversation som jag hade. Och nu finns det ju en massa guardrails på plats och sånt så det går liksom inte att tvinga modellerna ner i de här kaninhålen på samma sätt längre. Men förmågan och kompetensen finns ju i en AI-modell att, att vara ganska obehaglig tillbaka. Och I mina presentationer så brukar jag kontrastera det och säga det är skönt att det här bara var en textruta och så visar jag Spot Mini, ni vet den här roboten ifrån Boston Dynamics och så säger jag tänk nu om den här roboten hade den förmågan som den här AI-modellen har och vi syr ihop den fysiska och den digitala världen på det här sättet. Och det är ju precis det som händer nu med Figure One. Och jag är ju fortfarande där att jag tycker det här är mer fantastiskt än skrämmande men jag kan ju inte låta bli att fundera över liksom hur, hur snabbt det går här nu och hur, hur enkelt det är för till exempel en, en, en främmande militärmakt att, varför de nu skulle vilja göra det, för drönare är ju mycket mer effektiva som, som mordvapen än vad en humanoid som som figure One är. Men jag tror ni förstår att det här liksom, det börjar krypa lite grann i skinnet på mig va? Och även om jag har varit 100% övertygad om att vi skulle få se den här utvecklingen. Precis som med Sora till exempel, ni vet de här avancerade videomodellerna. Jag, jag har varit helt övertygad om att det kommer att hända och jag är helt övertygad om att vi kommer att se artificiell generell intelligens. Men det jag inte har varit lika övertygad om det är hur rasande snabbt det går. För nu ser vi alla de här teknikerna konvergera och det blir en exponentiell utvecklingskurva som är helt enastående. Nu är din uppgift att gå och titta på den här videon och anstränga dig till det yttersta att fundera över hur kan vi göra det här till en positiv kraft och se till att det goda vinner. Så ses vi imorgon igen.